32.11, den grønne, eller matte 2a er 31.48. Den grønne rektangel er likformig med den rektangel med siden 8 decimeter. Berekna strekken x. Så om vi setter især dem kanskje, så er det lettere å se. Det her er 8, det her er x. Men det finnes en liten triangel som har x og 2. Altså, den her er basen egentligen. Därför att den här, hela den där 8, är basen till den stora triangeln. Många som tycker att den där är basen, men det är inte det. Därför att den långsidan är 8. Och i den gröna, i den här gröna, långsidan är x. Så vi måste ha långsidan som är x. Alltså basen. Jag bara satt isär dem. Vad hände då? Det betyder att om jag börjar med den stora, x dividerat med 2 är lika med 8 dividerat med x. Och då om jag multiplicerar båda med x och också med 2, så har vi den här blir 1 och den här blir 1. Så har jag x upphöjt till 2 är lika med 16. Tar jag roten ur båda. Då har jag x är lika med 4 decimeter. Så den här är 4 decimeter.